början på maj. Hjälman runt är ju riktigt härligt lopp faktiskt. Ja, det är så skönt. Så, 45 sekunder. Lycka till allesammans. Ja, kör så mycket. Det är samma. Jag ska... Ja, fan, du är ganska med. Jag vet inte det. Ja, det gott, Tommy. Ha det bra. Jag får vara bra om jag hänger med över startbron. Ja, jag ska också testa. Det är runt vulkanen. Är det runt en jävel först? Runt bara. Alltså, platt. A, B och C och B och allt. Men det var så okej va? Nej! Janne, ja. Han hade sagt det. Det var till fyra stycken då. Kan vara halvsnabb start. Men C och D var framför. A kanske mosar igenom. Det tror jag. Se hur det går idag. Jag hade en riktigt dålig TTT-torsdag. Okej. Jag är lugnt. Ja, jag är. Alla har såna dagar. Några är lite oftare än andra. Tränar mycket så, har mycket tur. Det här blir ett bra test. Det här blir ju halvlångt då. Två sydafrikaner är ju A och A+. Vad är B? Om man tar död på oss. Man ligger på över 7 hela tiden. Lägger han som flyer. Första gången han kör, verkligen. Han håller 400 hela tiden. Nice. Flaggan om ni kan. Ja, jag flaggar också om ni. Hur gör man det? I companion så klickar du på han. Så röda flaggan, flag user. Istället för ride on. Tack, visst. Ja, precis. Vad är det? Tack. Italian Village Goose kan vara lite tufft. Nu jagar A. Han kommer ligga på 480 hela loppet. Ja, det menar jag. Det är ingen som orkar drafta 7 kilo i en och en halv timme.
Han har ju felkalibrerad trainer då. Så jag sa att power kappa väl till 400. Hela tiden är vi det. Kommer man ju hela tiden ligga på det. Ja, bra allihopa. Hänger i. Har någon sett Janne om han är med? Nej, jag har inte tänkt på det. Oh, Lisson är med. Han är ganska stark. Så jag tycker de borde reagera om det är något som inte stämmer, alltså med vatten eller sådär. Ja, de har väl ingen koll. De är så starka. Ja. En av sydafrikanerna, A-plussarna, pappa. Ligger 6 watt per kilo och jagar. Nej. Ja, 4-5. Han kanske fick droppa 8 eller något. Den här kommer i fatt 4,7. Fast sådana här svårt att spela på. Det här var ju inte mysigt på. Nej. Det här blir ju mysigt race. Hur känns det nu? Det går till just 45-46. Det går ganska fort med 47. Ja, det går. Hur långt har du kvar i Jämster? Vad sa du, Martin? Hur långt har du kvar i Jämster, Google Race? Det är 5 meter. Kolla det sen. Men då blir det nog grann före dem. Tänker jag. Det är mål före dem. I gruset så börjar det lite uppför. Det börjar lite uppför, sen går det nerför och där vill man ta fart. Sen börjar jag sätta skimmen. Får man lite bättre resa de första 2 svängarna. Se krönet i vänster svängen här. Där vill man börja ta fart på krönet. Här vill ni börja ta fart. Femish i front. Det är bra här när vi går in i nästa backe bara. Få upp farten på plats. Hallå folkar, här är det. Få upp farten här innan det går upp. Kan vi få snack, Robin? Ja, det är mycket värt. Skitbra. Kom reverse i första 40 som är viktiga. Från statyn. Krönet. Bränna allt. Du var med där. Dra inte, men kom med i klungan. Det var lite hög puls. Ja, det hade jag också såg jag. Så var jag glädje dock. Bra allihopa, vi är klara. 2 av de 3, fast per varv.
Häng med på hjul på en komsegment startar. Statyn. Statyn till krön är där. Och att det går lite ut för. Det är bara bränd till att vara med. Där kommer racer vara. Nej. Då går jag vet. Så jag tror inte det i alla fall. Här vill vi bara vila så länge vi kan. Längre bak så bevaka mig så att vi inte hamnar efter. I 15 sekunder så är det 30 sekunder käftigt då. Nu ökar vi. Sekunder till. Draftar vi. Eller på starten på bara. Jag ska få delen strax. Okej. I ballpark. Snart ut för en. Gå fram. Tata. Sista, vem? Här i vänstern. Det är supertack. Supertack.
Men om det var Prime. Kan vi gilla igenom hela bron? Inget framför allt. Ja, det känns skit jobbigt. Vi ser vad jag orkar. Det är fort fram. Det var en tuff backe. Min hals känns inte bra. Ja, okej. Hör dem, hör dem. Ha det lugnt då. Vi kan vila hela backen. Kom, tre, två, ett. Det stannar. Åh, skönt att få vila lite. Okej. Du har kört alla. Samma. Ja, det kommer. Det är bra, Martin, att sitta med först. Ja, det är gult, ja. Tack. Ja, jag har sånt här med jag hade tänkt köra lugnt idag, sen såg jag att det var fler som skulle köra nu, så jag tänkte, why not? Det är ju fint, okej. Blir det ett distanspass? Nice. Det går att göra en tre. Oh ja. Jag fick ju vara så att jag inte gått från det. Det var så fint. Johan, du kör ju grymt bra. Jäkla trygg i front. Ja, det är bra. Avsnitt. Mycket bra. Tack så mycket. Jag har faktiskt racet sedan 2015, men inte så mycket race. Lite vana på det. Ja, det är härligt. Du brukar feedclimba den där och det brukar alltid funka. Full gas först, ja. Och sen kan man dra efter resten, precis som du sa. Men det gick hårt. Ja, det gjorde det. Men jag trodde det var några B-åkare som var A-plus egentligen också. Ja, precis. Några sydafrikanerna, två stycken. Ja. För tjejer i samhället så gör inte det så mycket. Så länge inte är såna där 7,0 hela tiden. Det var något som skrev till dig för. Ja, det är Adam Boyko. Jag har cyklat med honom ganska mycket. Ja, okej. Okay. Det är snyggt där att inte skynda sig utan låta dem själva täcka det där. Absolut. Jävla smart alltså. Vi ser han, jag tror att han först.
uppe. Nej. Det är en C-åkare. Det är en C-åkare. Han måste 20 just nu. Han ligger någonstans 4,2. 4,8. Det är en bra. Det här är ju min FTP-ökning då. Ja, fy fan. Han heter CM Cycling. En polack. Ja, lite fartökning. Jag visar att det inte är en smittbänk. Är det tufft bana det här? Jag hoppas hur ökningen kommer kännas. Har ni samlat en bra grupp bakom? Det är över sen vatten till där omtal tror jag. Inte tajtas. Nej. Öl upp eller bort när jag såg. Ja. Jag börjar slå mig halvhjämt hållet. Han har legat högre än oss i första gruppen. Ja. Vi ligger bra. Han kommer bara rasa igen. Han rasar som han. Ja, det är bra. Ja, det är bra ut. Ja, rasar rakt igen. Jag kommer aldrig mer vilja race igen efter det här. Nej, det är bra sätt att få upp som FTP. Det är en liten AD. Johan, ska vi testa öka farten, alltså jag drar ifrån och ser vilka som hänger på. All right. Typ 5-5,5 när vi går i VM. Ja, det är bara till mina händer. Vi kan gå bakifrån. Jag ligger längst bak nu. Börjar rulla igenom. 7 sekunder. 6. 5. 4. 3. 2. Kör vi. Lycka till. Jag kör bort. Heja, heja. Kom igen. Får de lucka där? Ja. Första kontakt. Någon där på kopplingar. Jag är jättetrött. Samma här. Ja, jag också. Du har försökt, eller? Absolut. Lås på hjul istället för att gå om oss. Ja, kom i fatt. Det är därför det gick. Jag vet att de ska gå om. Ta hjul. Det hjälper lite senare. Jag kör på återhämten. Vi får se om det är någon annan som testar något liknande sen. Ja.
Så det är ni som ligger på hjul. Nej, vi är riktigt starka med. Ja, grymt starka med. Man lägger sig bara på FTP nästan. Jag kan ändå orange när vi har fattat oss. Ja, precis. Det är lite tufflöst för alla. Ingen som vill bli helt utan. Nej, det är bra. Då blir jag lite nervös också. Ja. Lars, zon 2. Om jag blir tyst så är det för att jag ska kunna låta dig simtävla nu snart. Ja, just det. Jag kan multitaska. Nice. Här kommer alltså zon 2 idag. Det är zon 3 eller 4 här till. Ja, jag ligger zon 2 hela tiden. Ja, så skönt. Fattar gärna blod. Vad sa du? Jag vet att lämna blod i några år sedan. Man ska säkert ganska rent på ben. Ja. Ja, just det. Pulsen är inte problem. Det är benen som är slut. Ja, precis. Den här pulsen var ju uppe då 15 nu i uppvärmningen. De här köerna här. Innan det går ut. Ja, timmarna får in på konto. Jajamän. Vi attackerar gick till 39, nu går det 49. Oj. Ja, det är flera dagar. Det är 8 sekunder bakom, det är ungefär 52 kanske. Ja, det är 52. Ja. Ja, men ni hade aldrig kommit fast, va? Nej. Jag tänkte då var det dumt om vi attackerade. Nej. Ni kanske skulle... Efter backen där så försvann ni. Ja. Det visar att om man cyklar lite snabbare behöver man cykla lika länge. Ja, det är det. Ser att vi backar det själv. För de här är jag på lite. Hopp. Ja, det är 30 sekunder i F-port och sen är det sällan dina rätt bra. Det går för fort på attacken. Vi går ner under 41. Man ligger nere framme nu då. Ja, det är alltså 43, 42, det är bra. Jag ligger 41. Jag försöker dra iväg lite. Ja, jag tror jag drar igenom nu. 5. Okej. 5. 4. 3. 2. 1. Det är en som du har, eller B-kont.
Den där bråfröja ligger fram ganska mycket. Han är gått på i knät. Så har du? Han där i blåtröjan, han ligger ofta i täten. Okej. Jag vet inte där. Han har dickat mig. Vilken fart jag kan droppa. Det är Lou. Bra start. Yes. Den var också då. Jag frågar inte. Lou. Här går det där. Förlåt. Nu ska vi bara överleva backen över krönet. Så vi fart i svängen, i slutet av svängen. Nu är vi upp en hel del. Ligga fart. Då har det börjat gått upp för. Jag har inte skruvat för tidigt. Första halvan kommer det gå först och dra vänligt. Krönen måste man orka kicka lite. Och bra snack. The Lou har åkat. Ja. Firestone 3. Ja. Bildäck va? Ja, det lät som det. Ja, Bridgestone. Ja. Det är slutet på svängen så man börjar öka lite så att man hinner bygga lite på. Det finns en ganska bra grupp här. Nu börjar vi bygga lite fart. Vi kan stunta i topp 3. Häng med klungan. Mark, safe nu bara. Så ni med. Sådär, nu är jag tillbaka. Eller? Det är inte bra tillbaka. Ja då, persar med 2 sekunder. Oj, oj. Det är superfint. Ja, men hon är bara, hon kunde precis 13 och så tävlar hon med 15 till 20-åringar nu. Oj. Oj. Det går ju mycket snabbare runt omkring. Ja, det är grymt. Och håll i, det kommer att bli värsta utvecklingen så. Ja, tränar ju redan mer än vad jag gör. 13 timmar i vattnet i vatten. Det är ju grymt. Då måste hon älska det, eller? Ja, älskar det. Ja, kul. Och så bara se till att hon tar vatten över huvudet. Nej. Här kommer Göteborg, ja. Bästa humorn ju. Ja, den är bra. Då, Matti.
Vi gick åt i backen faktiskt. Jag tror jag låg över 500 watt ganska ofta. Och i början man gick under 400. Det var ju nästan 500. Men så fort backen var slut på krön gick det jättelugnt. Det är ju själva backen inte hårt. Jag tror alla är ganska fräscha. Ja, det vet du fåglar. Mina race brukar vara slut nu. Ja. Bara 3 mil till. Bara dricka lite vatten så är det fint. En klunk. Lite roda fram igen. Han är pigg på att dra. Ja, Lisson kör jättesnålt. Ja, han kör ju bara lugnt race. Han kommer ju typ vinna A. Det är jag, tack som helst. Om det är lättrent Lisson. Kanske inte är det. Oh, jag behöver att andra kommer nu. Det är bara ladda. Ja, vi ska downtown och vulkanen först. Ja, visst. Är du uppe hela vulkanen? Nej, alltså runt, som i början på loppet. Ja, just det. Okay. Ja, men det är... Okej. Okay. Det är oroligt. Vi ska downtown nu först. Ja. Det är ju 5-10 minuter till. Ja. Ja, men nu ser jag bara komma till zon 2. Dansmannen har fått sällskap där framme. Ja, precis. Det är inte bra. Lite på det. Nu rör sig till och med Lisson. Såg jag. Draget och fartakten. Med lite mindre folk också. Det är lite mer dynamiska och händer än det är helgare. Det känns alltid lite längre. Ja. Ja, men det inte händer så... Jag tycker det var åkare med. Ja. Ja, men just det att även om det inte blir några utbrytningar direkt så blir det lite fartökningar och ryckigt. Det känns... Var lite vaksam hela tiden. Snart vill du ta fart för att åka upp här. Va? Vila. Och drick också. Jag är snabbare här än det gjorde på platten innan. Ja, drick.
knäcker en gren nu. Ja, jag gör det också. Man pigga på 20 minuter. Jag har chans till kom. Vilken level är du då, Annika? 44. Vilken level är chapter 2 på 2? Chapter 2 på 2. Ja, den är nog tidigare. 38. 22, 23. Ja, okej. Jag kör med 2. Så är det en på Cervelo. Ja, så. Ja, det kanske bytt in i follan. Ja, så kan det vara. Det är en fel fråga. Ja, jag hade Cervelo, men jag är ganska säker på att det bytt. Ja, okej, men då är det grafik. Den är snäppet vassare. Ja, Cervelo är det snabbare platsen, va? Jag minns inte hur det är längre. Om det är att Vench blev snabbast igen eller om... Ja, det har bytt tillbaka när den växer, buggen försvann. Cervelo. 2020 snabbast. Ja, men inte med mycket. Nej. Jag kör toa hela tiden. Ja, samma här. Jag tycker det är skönt att inte köra till gången alltså, för att man ser lite när man ligger till. Jag är med på krönet. Ja. Jag menar långt igen. Nej, det är en liten knäppa så är det. Fullt ros. Ja. Vem är det som har problem med Discord? Jag. Luppe. Ja, ah, okej. Okay. Ah, surt. Men jag tror det funkar nu, hoppas jag. Ja, ah, okej. Jag är med för det mesta, men jag blev utkickad. Eller ja, hörlurarna slutar funka som skulle. Nu är jag tillbaka igen. Här är bra. Jag körde appen i mobilen, det var inte sådär. Han lämnar mobilen. Det var ett problem. Nu kör jag trådat via datan. Det är inga besvär. Ni får väl lägga upp det lite grann så att ni tar era grupper på bästa sätt sen då. Absolut. Två man så kan ni manövrera en del. Kjellberg hade ju någon med sig också. Ja, men han ska måla där. Det går lite som i fatt. Bara B eller A där framme va? Ja, det ser ut så. Ja, det var en B-åker, men han är nog av. Ja, precis. Den där Matthew. Skott. Häng på klungan. Fartökningar. Måste hänga mig ut för här.
äta. Men snälla. Stark lunga alltså. Ja, det är bra. Vi är alla starkare av. Ja. Alla gick ju över 7 watt. Så länge det. Usch. Vilken klunga som helst med biåkers. Bara gör det, tempoväxling. Då tar vi gruset snyggt. Då har vi det här. Kanske inte pratar så mycket i backen här framöver. Du är där, så vi kör nu perfekt, Robin. Vad sa du? Jag säger, du har ju lärt oss hur vi ska köra perfekt nu. Ja, jag hoppas det. Ja, det känns bra. Det kändes väldigt bra grusbacken nu när jag körde som du sa. Väldigt, ja, men man kan ta lite mindre rycket då. Ja, exakt. Jag låg jämt i 5 watt i backen. Ja. Kombacken var faktiskt väldigt tuff. Ja, det var den. Den slog aldrig av på vilodelarna. Det knöt ihop sig halsen för mig där. Jag tror inte jag förkylde. Det var något jävskap. Vår kanske. Regi. Ja, jag måste ta allergimedicin efter dig. Glömt det då. Ja. Ja, det är pollensäsong igen. Ja, den där jävla skit. Jag brukar oftast åka dit på det lagom till Vätternrundan. Ja. Var med nu bara. Jämn fart med tungan. När det går ut för vill ni ta fart. Krön här. Jag försöker att sticka där fram. Martin? Hallå Martin. Ja, Martin. Kom här Martin. Grymt. Bra jobbat. Bra. Bra. Det där är ljudet av pannben om ni undrar. Ja. Det är härligt. Oh ja. Ta en ny tapp nu. Nästa branta ska vi överleva. Nästa motlut. Då ska vi bara öka henne. Vad har du med 3 etapper, killar? 3 etapper.
Gelen. Var uppe. Luppe. Oh ja. Bra Tobias. Häng på. Häng på, jag runder ner mig snart. Ja. Åh, nu vilar vi första klungan. Det låg fick släppa. Den fart, tack. Låt de andra jaga bara. Absolut. All in om fem. Och det är väl bara försök att vila. Hopp. Jag går uppe. Jag försöker att trötta ut mig själv. Avslut. Vi går på fem. Oh. Thank you.
Snyggt, bra jobbat. Ja, bra. Hur blev det skicka? Jag bara ville berätta till lite. Jag trodde att vi skulle få bra tid. Det kunde vara kul. Det gick snyggt den första varven. Åh! Nej, den är med oss. Håll dig av den. Låt den dra. Vi blir varm med ett par stycken i den här gruppen i alla fall. Jajamän. Ja, grymt. Är ni samlade också? Ja, vi är två stycken ihop här med tre andra. Men Daniel Fjärd också är snart, eller? Ja, han ligger en minut för oss. Okej. Man kan gå och ta en kisspaus om man vill. Men jag tar inte pausen för att kissa. Ja, just det. Då svettas man för lite. Det är som en haj alltså. Yes. Lång runda tänkte jag. Skönt med lugna distanspass. Oh ja! Nu är vi trampa lite uppe. Här i Motala har vi... Vi har ledarledda söndagsrundor har vi. Olika fartgrupper. Ja. Det finns en grupp som heter SGUL. Snabbgrupp utan ledare. Okej. Okay. Fy fan på de där distanspassen säger jag bara. Ja, nu är det bara en tredjedel kvar. Hur fan? Ja, oh, yeah. Det är bra. Ja, oh, fy fan. Backarna avklarade. Vi kommer, Martin. Ja, ah, är det. Nu kommer en kaffe först. Åh, oh, okej. Här. Okay, men ni kommer säkert ikappa oss också. Oh. Ja, 50 sekunder. Men vi är bara så. Och två som inte drar av de fem dessutom. Just det. Man är uppe och händer bara. Ja, precis. Ja, yeah, like this. Åh, fy fan. Ja.
Åh, nu vill jag vila. Nu vill jag vila. Ja, nu är det lugnt. Det mår lugnt, sen vad fan är det ryck? Jag gick till hålet för att jag också luft. Jag är med på det. Ja. Tätar. Åh, oh, fy fan. Nej. Det var inte det. Jag kommer släppa. Nej, häng i. Nej. Jag slår av. Slår av, jag slår av, jag slår av. Det var bra, häng på i en timme ändå, så fan. Ja, fy fan, det hängde jag på en kvart. I en minut. Ja. Helvete vad det går. Bra killa. Fan, ni är duktiga. Då hade kastat oss killa. Kom igen. Jag var... Jag slog av när du skrek. Ja, det är bra. Spurtade upp. Och sen var det spurt igen. Ja, jag skrek för sent att han får 3 sekunder. Nej, så fan, man hinner med i backen ganska fint. Men så att det är helt slut. Jag brygger. Jag rullar mål med Ranefjärde. Det är bara tre stycken B i fronten, varav en är mätning av skotten och A-plussare. Ja. Så kommer disken så att... Johan Robin krigar om första platsen. Ja. Och andra platsen. Fan, jag har inte... Jävla. Jag har glömt att det är igång min kamera. Ja, sista 13. Kolla nu. Det är väl det viktiga. Tänkte jag måste se död ut. Jag hängde med huvudet av sidan. Och starta om och köra om hela racet. Jajamän! Vågen för mig är det ensam A-åkare som är en eller B. Not fault. Nej. Absolut. Thank you.
Bara två B med i första. Titta för kan en A plus. En tillverkad droppa, om man inte har lyckats kicka igång här. Japp. Yep. Ja, han verkar. Ah. Ja, det måste vara. Det är bara två som drar här borta nu då. Vi lär hjälpa till lite grann, men Martin är ju där framme. Jag vill ju inte då ha mig. Nej. Det är helt okej att ni drar ikapp mig. Ja, men vi behöver inte med det. Ja, jag drog imponerande 170 watt där framme. Mm. Vi kommer snart från en krossa till en åka. Ja. Okej, det stöder mig. Vad som är? Lund ska komma ut. Du, Robin, fick med upp film. Kräktes inte. Nej, bra. Det är lätt som. Ja. Fan. Magen. Det lät fan som du var på tryckeriet. Fy fan. Fan vad galning är det, den här gruppen. Ser ut att komma ikapp en åkare här snart. Han kostar. Ja, vi kommer att ta Martin också. Ja, jag har slått av nu. Jag väntar in. Ja, jag förstår det. Yes. Jag är slös för dig att ligga där. Jag vet inte vad vi kan kappa han är. Dubbel. Vi går för att slå så många av vi kan då. Eller hur? Ja, nu är det mest överlevnad som är. Nej, helvete. Nya plåtökningar. Alldeles strax, Martin. Ja, jag är redo. Redo. Jag kan göra det här hela dagen. Du kan börja öka nu, Martin. Jag kan. Ja. Det är fem stycken som kommer här. Ja. Hallå Martin. Här är det första. Hallå på. Det är bra, Robin.
cross som sista där nu. Ja. Först nu då. Ja. Han håller lite och ger honom. Det gör jag. Är det inte han vi ska skjuta mot? Nej. Han är grått här, Mats. Det är inte han vi ska skjuta mot. Man kommer försöka bygga. Lisson kommer försöka. Men inte dricka på platsen också. Fan, jag ville... Är det psyka då? Jag kommer upp för det kommer vara explosivt. Nej, jag har inget mer. För många ryck för mig i det här stadiet. Häng på, ja, Robin. Bra, Johan. Bra, Johan. Ja, det är imponerande alltså. Ja. Det är sjukt. Bitt i Robin, i sitt värsta öven igen. Fan, hoppas de inte gör något. Åh nej. Alltså var vi inte sex stycken i den här gruppen? Ja, jag trodde det. Ja, det var ju bara fem. Ja. Ja, vi var sex stycken. Men fan vad, det var ju du och jag och Olle. Det var två som drog, två som inte drog. Så kom vi på amerikanen då. Kom vi på amerikanen och så kom vi då, ja. Ja. Nu fick vi kross. Yes.
Han är as, jag han stack bara lite. Bra att han går då. Om du skiter i honom. Han är as liksom. Han går då, Grimman. Håll musklerna. Gå på. Han verkar så blunt ännu. Han bara testa för att se vilka som drog med. Jag tror det. Nu kommer han med ny fart. Nu sticker han snart igen, tror jag. Motattacken från honom. Jag kan inte reagera. Kör på mig. Det är lugnt. Så mycket energi. Jag ska försöka att göra en kamp. Med dagens insats. Ja, jättegodligt. Det stämmer. Det är bra kört, Robin. Ja. Yeah.
Kom igen, nu är bara sista rycket här. Grymt kört. Mycket bra. Snyggt kört. Jag är helt förstörd. Det var så ryckigt alltså. Normalize det här loppet kommer vara galet. Ja. I och för sig så toppowern var inte super. Nej, men var många igår. Jag försökte vara så där liksom förutseende och ligga kanske 3-4, men till slut så hade man inga kvar. Nej. Jag var helt stum. Det var ju typ 10 ryck på platten sista varvet. Ja. Det spelar ingen roll om det bara var 500 watt. Hela klungan var ju tvungen att spurta. Ja. Varje gång. Ja, det var väl bara 15, 16, ja. 15 ryck klunga. 12. Ja. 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 Här har du Magnus. Ja, visst. Släpp inte hjulen nu. Kramp. Farligt att kliva av cykeln. Jag tänkte testa i backen. Yes, ja. Kör på det. Vill du att jag är med eller vill du att jag... Nej, jag gör som du vill. Jag får bara gå. Ja, jag går fullt också. Malin, Magnus, jag kollar din stream efterhand. Jag följer dem nu. Ja, det är Martin och Tobias. Kom igen nu, kom igen nu. Alla har med en gång där, ni har det, kom igen. Jag köpte den. Okay. Ni har lucka. Håll på krönet. Låta fart på krönet. Fortsätt på krönet sen iväg. Kommer han inte fart. Fortsätt. 5 sekunder till. 4, 3, 2, 1. Ni har 15 meter. Antons lag av. Kör tillsammans nu. Kör samman. Han är helt borta den andra för mig. Han tar inte kraft. Han kraft i. Kom igen nu. Gå om direkt. Ni har högre fart. Fy fan vad snyggt, kom igen nu! Han jagar. Vi får ta hjul på amerikanen bara. Martin har bra fart. Amerikanen får ta luckan. Okej, han är på 5. Han är på 5, ta hans hjul nu bara. Martin har ett slags bakom och förlängt. Kom igen Tobias, hela vägen i mål nu. Martin, ta hjul, släpp inte. Ja, Martin. Efter sista svängen så går det. Bara vänta. Kort röker bara.
Nu har du bättre fart. Gå. Du har bättre fart. All in nu. Ja, riktigt bra Martin. Det blir en grym 2 minuter här. Hela vägen nu. Grymt Martin, han orkar inte. Mycket bra. Snyggt. Kom igen Martin. Ta det sista nu. Så nära. Det är grym. Hallå Martin. Kolla luppen nu. Bra kille. Helt jävla ens här borta så. Jag kör lugnt. Ja, ta ditt tempo bara. Det är en riktigt vacker attack där. Ni kom ju om han båda två och fattmästare. Det var riktigt. Fan vad bra Martin. Det har varit ett fint träningspass. Det är riktigt bra. Det är bra tävling. Jag tackar för rundan, jag vill bara härligt att få köra. Var det 1, 2, 3, 4 i B då? Nice. Eller? Något liknande. Starkt Luppe. Nu följer jag Kjellberg. Det är bra killa, fy fan. Jävla Martin, vad starkt du var där. Fan vad bra det. Ja, riktigt grymt. Fan vad bra Martin. Det är bra att testa sådana där och utöka sina vapen på slutet. Han hade inte en chans killa, det var kul. Ja, han hade 4-5 meter. Ja, jag såg det. När ni skulle till krönet, men då tröck ni på krönet i 5 sekunder. Och han slog av. Ja. Så försvann ni ju bara. Krönen är så sjukt viktiga. Det var riktigt grymt. Ja, riktigt fint. Nu ska Kjellberg snart upp. Då vill du bara samla fart innan så att du har bra ingångsfart och kan svara på alla attack. En liten klunga så du kan börja skruva upp nu bara. Ta lite momentum Kjellberg. Ja. Skönt med ett lugnt eftermiddagspass. Så fortsätt hålla lite tryck på krönet bara så är du lätt med handen framme. Bra Kjellberg. Bala lite på krönet där ja. Grymt bra, snart kan du dra ofta. Upp i 40-41 kan du börja dra ofta. Släpp han inte. Jag har lucka bakåt. Bra Kjellberg. Ta hans ut i mål. Grymt Kjellberg. Ja, bra. Kjellberg. 7 meter, du vill upp 2 meter till. Kicka en gång. Får du boxering till mål. Grymt Kjellberg. Det är bra, håll den, kom in. Du behöver inte ens spurta, om du bara håller han till mål så har du slagit 2. Allt fokus på att hålla hans hjul nu. Ja, vackert Kjellberg. Ligger riktigt bra där. Grymt Kjellberg. Härligt. Riktigt bra. Släpp inte hans hjul nu bara och så ser du om du har något kvar så har du jättekort. Håll hans hjul bara. Grymt bra. Ja. Håll hans hjul bara. Det är bra, kom igen. Håll. Allt du har kvar, även om du bara orkar hålla hjul. Kom igen. Allt du har kvar, håll hans hjul. Bra, ta nu. Kom igen nu. Kjellberg, håll hans hjul. Kör. Du kan, du kommer förbi honom. Lider igenom. Kom igen. Det sista kvar, nu då, krävar ju det sista. Härligt. Det är absolut sista. Kom igen, allt du har. Håll. Yes, härligt. Ja, underbart. Så jäkla grymt. Riktigt fint. Vilken köpa i SAS. Grymt, Kjellberg. Jäkla grymt, Kjellberg. Ja, nu ska jag stänga av min stream. Grymt kört allihopa. Riktigt kul race då.
Tack alla som kollade. Ha en bra eftermiddag och kväll. Hej då, hej då. Have a nice afternoon, evening. Bye bye. Fortsätt att trampa ur benen.